Tjo, det här är Show Nairas i Göteborg. Välkommen till min stad. Vad ska vi göra idag? Erika, idag ska jag hitta mitt hotellkort. Och sen så ska vi fucka ur. Och vi börjar med en vodka vatten, för vi deffar ju för Mr. Universe. Såklart. Så, vodka vatten. Vodka vatten, and you make it. You get this. Vart är vi på väg nu då? Oj, den är svår. Vi är på väg till Eriksberg för att filma in en musikvideo till Adenator, så jag självklart ställer upp honom i min fucking brush. Så det kommer bli fett nice. Jag kör med stumma vänner. Hem, ända så jag blev känd. Jag vill bara ha en. För du är inte som de andra, du har alltid varit speciell girl. Fuck it, kom igen girl, kan du vara den girl? Du är min Robbie, jag är ditt helg. Skit i hur du slutar, för du är mer än bara min vän. Du är den jag har väntat på. Shit, du är den jag har väntat på. Okej, det här är Show Nairas. Och nu är vi här och vi ska filma lite. Och sen får ni bara se vad som är där. Jag tror att det kommer bli show. Okej, nu kommer vi. Hej, vänta! Tjur, min fucking bror där! Hur mår du, va? Bra, man. Bratskig kväll ikväll, man. Det är jag hörde att du var king, om man liksom... Man, jag hörde att du var king, man. Jag hörde att båda var det! Båda var det, man! Vi fuckar hela Exxon och Peace, man. Bro, vad tror du? Ey, det här är Adenator. Det här är fucking King Leon Nines, man. Let's go, bratte. Vi ska fucka ur. Okej, så först är det spelning här. Sen då direkt valan och kör spelningen, det är så det är. Ja, det kommer så. Vi ska spela in en musikvideo, det kommer bli fett. Så vi kommer fucka ur ikväll. Oj, känner ni er med, eller? Jag är Berlin, jag kör på Instagram. Ja, vilken kund. Ursäkta, Röste. Tjena, brorsan. Allt bra, eller? Kul att möta extra göteborgare. Vi håller på att spela in YouTube här. Tja, vad heter du? Min YouTube-kanal, vad heter du? Hugo, göteborgare. Kungen Hugo. Alltså, jag älskar verkligen när just sådana där män kom fram till mig. Alltså, den här killen, vad kan han vara? 12 år, han är som min lillebror för 3 år sedan. Alltså, jag älskar sånt. Alltså, det betyder han uppskattar mig, du måste ge han full respekt. Mannen, du är kung. Och jag tror han kommer komma ihåg dig då. Och inte för att jag tror att jag är någon Mr. King Leonidas, lalala. Utan att han uppskattar mig för den jag är. Så då måste jag uppskatta honom till 100% också. Så sådana killar som honom, alldeles släkt sådana. Show Nairas behöver egentligen inte livvakt. Jag har anlitat den fucking bästa jävla militärmannen jag någonsin kunnat göra. Och han ska försöka hålla mig i schack. Vi får se det igång, min vän. Lugn nu. Bro, jag bara börjar. Okej, våra bilar har kommit nu. Adenator, vad är det för bil vi har? Bro, det är Lamborghini, man. A.K.A. Jag vet inte hur vi ska kunna köra med den här bilen. Den här bilen, den är fucking mycket mer show än vad jag är. Men, vi får se. Någon får ta en åktur med den här och det kommer bli show. Hey, kolla här. Det här är fucking Show Nairas. Nu åker jag Lamborghini, my auto lane. Let's go, motherfuckers. Och jag kommer ta på mig bältet för det kommer bli en fucking bra åktur. Shit. Och mannen, den här kungen som har den här Lamborghini. Han är fett tyngd snubbe i Göteborg. Så tveka inte att höra av er till Autolane om ni vill ha samarbete med de här, för de här är tunga. Eller köpa en fet bil, mannen! Oh shit! Ey, brors, jag måste se vad jag filmar. Det här är helt sjukt. Kolla, det här är Johannes Leonidas. Ut med Autolane! Nu kör vi! Ey, det här är det fucking roligaste jag gjort. Alltså, ni som inte åkte Lamborghini, fucking gör det. Alltså, jag svär på allt att det här var fan den bästa jävla bilen jag åkte med. DJ Fadeaway. Det sättet som du ler får mig undra hur någon som jag kunde få någon som du. Och baby, känslorna jag har kan inte blunda för någon som jag behöver någon som du. Någon som du. Ingenting kan
kan stoppa oss här i vår paradise. Så säg tack och hej, nu gör vi våra grej. Med grabbarna på Peppe så blir det fan vi great, great, great. Nu ska vi på förfest. Leonidas börjar bli lite drunk, men det kommer bli fett kul. Och efter förfesten så ska vi dra till en anspelning på Valand. Och nu tjatar den här jävla kukade rasen på mig, så jag vet inte. Nu måste vi åka. Då åker vi. Men du, ey, du ska om en vakt. Vad fan händer? Jag fuckar ur ikväll. Abbo! In i buskar. Abbo! Okej, broder, det vet jag. Det är my protection. Kom, Kör en idas. Nu är vi på en förfest. Jag har träffat de här fett unga grabbarna. Vi har fett kul ihop alltså. Idag kommer det bli show, det är fucking show! Vi ska till Valen nu och det är bara studenter som är här. Och det blir fucked up alltså. Men blir det show eller? Show, kolla, det är min bror Andrian Milanovic. Det blir fucking känt han sedan 3 år tillbaka. Fortfarande lika tajta. Ulmefors, balle. Fortfarande lika lång brattfisch, balle. lika lång brattfisch, balle. Jag är där, vet du, vi blir vänner. Faktiskt, vi stod och kollade på Ronny spegeln. Såhär, kommer du ihåg när vi satt där, det är lika lång brattfisch. Vi bara, ej, mannen, det ser likadan ut, vilken show. Okej. Det här är Mr. Leonidas, vi står utanför Vala Let's Club här i Göteborg. Vi är så fucking taggade på vår spelning. Och jag är lite full också. Nu går vi in, nu kör vi. Kom igen. Hej, kom upp. Baby, sättet som du ler får mig undra hur någon som jag kunde få någon som du. Och baby, känslorna jag har kan inte blunda för någon som jag behöver någon som du. Någon som det var lätt baby. Steg 2, det är svårt att förstå. Steg 3, om du hittar 5 fel, du får packa dina väskor och gå baby. Jag rullar genom stan med min broder. Han har varit där, ja han har varit där för mig. Lägger alla korten nu på bordet. Jag gör det här för dig. Okej, pumpa musiken away. Hela mitt liv say AOA. Mannen ända tills DJ fade away. Baby, sättet som du ler får mig undra hur någon som jag kunde få någon som du. Och baby, känslorna jag har kan inte blunda för någon som jag behöver någon som du. Någon som du. Jag blev känd, jag vill bara ha en. För du är inte som de andra, du har alltid varit speciell. Girl, fuck it, kom igen girl, kan du vara den girl? Du min Robbie, jag är ditt helg. Skit hur du slutar för du är mer än bara min vän. Du är den jag har väntat på. Shit, du är den jag har väntat på. Jag vet vad du vill ha, jag vet vem du vill vara. Bara det du och jag, bara det du och jag. Okej, okay.
Dags att ha det lite fett. Leva på vårt sätt. Flyger söderut, jag har bokat min biljett. Så säg tack och hej, nu gör vi våran grej. Med grabbarna på Peppe så blir det fucking cray. Vi ska ner och leva life, sol och boll och grejer. Vi drar en drink till frukost, det känns helt okej. För regn och rusk i Sverige är inget för mig. Så höj ditt glas och ropa skål. Ge din lever vad den tål. Ut i natten med ett vrål. Här i Magalöf ska vi bada efter tal. Jag ska täcka på mitt golv. Men vem är det vi behåll här på Cirkus Magalöf? Dags att ha det lite nice. 24-7 partaj. Och ingenting kan stoppa oss här i vårt paradise. Så Sverige tack och hej, nu gör vi våra grej. Med grabbarna på Peppe så blir det fucking cray cray cray. Vi ska ner och leva life, solo, ball och grejer. Vi drar en drink till frukost, det känns helt okej.